Okej Johan, vad har du pratat om idag då? Ja, vi började då med fast food och hur man höjer kvaliteten. Ja, det blir runt hela landet i en grupp här och det var väldigt intressant. Behövs det höjas kvaliteten på fast fooden? Alltså det snackas ju mycket om fast food nu. Finns det någon verkstad eller är det bara snack? Ja, jag vet inte, men jag tror att framtiden kan se helt annorlunda ut om man börjar i ett sånt här samtal att bensinmackarna säljer korv och hamburgare med dålig kvalitet. Kanske man ska höja blicken och tänka att inom en ganska nära tid så är det elbilar och man kanske helt plötsligt har tid att stanna upp och få ny ström i bilen och kan inte behöva den där bråskan utan det kan bli något helt annat. Så jag tror att det finns alla möjligheter i framtiden. Nej, det vi spånade på friskt i gruppen där. Ja, för att det här med att fast food skulle vara synonymt med dålig mat, det behöver inte finnas någon sån koppling. Väl med de stora aktörerna som till viss del slarvar. Men det brukar ju media hålla efter där och de gör ju mycket bra också. De fångar väl något. Jag såg att när vi då inledde det här Open Space så tog du upp ett ämne som att ungefär så här, du får formulera om det, att är det bra, varför skulle man inte kunna driva en liten verksamhet och ha den framgångsrik i Sverige? Alltså du hade varit i Japan och fått intryck. Utveckla det lite grann. Du har gjort det till ett ämne, du ska prata om det imorgon va? Ja, men utveckla det lite grann nu för oss då. Ja, men det är ju slående liksom de absolut bästa i klassen med Mattias Dahlgren, Pontus Fritschoff, AG, Franzén Lindeberg. Det är alltid någon Hagströmmer, en Antonia eller Wallenberg och Investor i ryggen där och de är ju de skickligaste vi har. Och då förstår man ju att det är ganska svårt som ung och kreativ att komma igång. Och jag är ju också inte som ung och kreativ men medelålders drager igång någonting och man tror att det där kapitalet det är ju att det måste vara en viss skala men sen när man kommer till de absolut största städerna med faktiskt både New York och Tokyo så är det ju grymt många restauranger som bara har 10 platser och inte ligger på paradgatan utan en halv trappa ner eller två upp. Det går ju knappt att hitta till ställen och så är det ju mycket det där två generationer och man kan hantera allting själv och då undrar man ju liksom om det är svenskt regelverk eller att vi är ängsliga och gör som alla att man tror att en liten restaurang är 50 eller 70 platser och ja det är ganska spännande det där. Men det konstiga är ju också, ja, det är samma med Färviken, fantastiska Magnus Nilsson, då är det en brunner där. Eller behöver man vara två kompetenser? Men man, när inte ens de i min värld får ihop det, vem ska då få ihop det liksom? Sen hör man ju sällan att skräpet och det där behöver kapital, är det enklare att sälja? Det är ganska spännande att fundera på det där. Ja, är det så alltså att vi får... Det är som du säger, det är nästan sanning att vi måste få in kapital utifrån att kunna driva en bättre restaurang. Man vet att de 3-5 första åren så har jag tryggheten så jag kan köra mitt race. Det kan det ju också vara. Man brukar också framföra att det går ju bra där, ja, med Tokyo. Ja, men det är ju lika mycket folk som... Det vill dubbla Sveriges befolkning och sånt. Alltså det är otroligt mycket människor. Är det så att vi gömmer oss bakom bekväma argument för att slippa fundera över egentligen hur skulle en lösning kunna se ut? Ja, vi får väl anpassa oss eftersom visst kan det väl vara ett jäkla tryck i varje gathörn där men det är ju restauranger som bildas och läggs ner även där. Inget är ju självspelande. Nej, jag var förvånad ändå. Vad du är ute efter eller du skulle vilja hitta i den här diskussionen det är att se hur skulle man kunna hitta för infallsvinkel i förhållande till att kunna driva en mindre verksamhet och kunna leva på den? Jag har ju kompisar på Gotland som hade fantastiska småskaliga grejer och så tänker de nu jäkla biter vi ihop och lånar pengar och skalar upp det här och så blir det fantastiskt. Men då utarmar man ju, det kanske att höja priset och göra ännu exklusivare som kan vara grejen ibland det där. Jag har i varje fall tänkt mycket. Nej, för jag jobbar ju med att fundera kring hur blir man bra på att vara liten och att vara dålig på att vara stor. Alltså hur ska vi få en...
Hur ska vi kunna bibehålla de värden som vi själva uppskattar, tankemönster? Mm. Så där finns det helt andra logiker inne i att det blir, växa och bli stor. Mm. Och det där tycker jag är spännande. Alltså, fråga om det där finns en lösning som gör att vi kan finna andra, att det kommer till andra uttryck. Mm. Att en mindre verksamhet kan vara kvar och leva på sina egna meriter. Mm. Det är där någonstans vi möts i någon intressesfär. Mm. Ja, jag håller helt med. Och sen är vi på i den här street food och fast food svängen ut längs vägar och så där. Jag fick ju för mig att man kunde göra någon. Det är ofta stora kostnader med det där köket och lokalen och det där. Man kanske ska flytta ut det till väggrenen liksom, så både de som ska på klassresa och fina tanten och farbron som får plocka fina bär och svamp liksom kommer ut till vägkanten. Och är det dyrt med personal så kanske det är en lokal korv som den som stannar upp grillar själv. Över någon. Det kanske finns någon samverkan där också. Man kommer ju inte förbi folkparken och bygdegården för vägen är ju omdragen och då kanske man ska fronta med det där vad man har att visa upp. Och sen vet jag inte, jag har suttit och tänkt själv nu, det kanske är en bit av omsättningen. Kommer det någon storfräsare och klassen kanske ska slippa betala, men att det finns ju ofta provköp och bekvämligheter och grejer man kan nyttja, men det kanske kan hitta något helt annat forum det här. Ja, det är, alltså du öppnar upp tankar som gör att den här diskussionen blir spännande imorgon. Jag återkommer till dig efter ni har haft det där samtalet, ska vi se vad du säger då. Vi ses imorgon då. Tack så länge.